Jag var klart. En minut. Varsågod. Kom igen. Sträck ut. Stången gör jobbet. Håll i den. Nej, tack. Det här är din. Jobba klart. Och tryck. Nej, där kommer han. Håll i den. Så. Gubben fightas. Bra. Fin kontakt och nära bröstet. Rakt upp. Jobba på den hela tiden så är det din. Yes. Spänn upp dig. Jag har den. Håll i den och sträck på dig. Nej! Bra. Yeah. Yes. Fin kontakt nu. Stången gör jobbet. Och du bara spänner upp dig. Nej! Bra. Yes. Yes. Ja, vänta in den. Lika fint som förra. Kom igen nu. Nej! Ja! Bra! Oj, ja. Oj vad gott! Stå på helarna och så pangar vi på! Ja då! Nej, tack! Jättebra! Kom igen. Smyg. Yes, smyg. Spänn upp den nu, stå på hela och så ställer vi på. Håll i den, håll i den, håll i den, håll i den. Nej! Bra. Ja. Spänn upp det bara så är det din. Det här är din. Kom igen! Ja! Ja, ja, på med höften! Ja! Tryck ner helarna! Nej! Håll spänningen fint.
Lugnt. Och så står det stadigt. Spänn upp. Ja, jättebra. Jobba klart i lyftet. Rakt upp. Kom igen. Ja, spänn upp dig. Kom igen. Ja, spänn. Andas. Luft. Ja, håll den, håll den, håll den, håll den. Kalas. Bra. Rakt upp. Därefter tag. Rakt upp, stå på foten. Åh, bra! Snygg vändning, kom igen. Nu börjar jag känna igen dig. Nej! Bra. Håll ryggen! Kom igen nu! Ja. Se med luft i början, kom igen. Ja. Hård ett tag! Aggressiv! Ja! Men! Stå på hela foten! Ja! Håll i kroppen! Jobba igenom lyftet hela tiden. Vänta in och så klipp. Ja, på med höften. Så ja, andas. Sakta ner. Underbar! Nej, det är bra!